landshövding Gustav Gottfried Reuterholm gjorde en resa och till Åbo 1777. Den heter En resa till Åbo 1777 heter den bra. Och de passerar, de kommer segla från Stockholm och kommer så småningom till Hästholmen. De seglar genom Kodjupet och kommer till det kan man ju tala om när vi kommer dit, men där låg då en krog som heter Luta. Och här på den här sidan fanns också en krog som den ligger här uppe som heter Stegesundsgården. Sista lasten. Här var det handelsbod i det här huset. Det hette Vikingsborg ända till på 1980, då hittade några familjer hit. Men, ja, det står ju på gamla kartor. Medicinalhandling om sommarhus. Jag skriver mycket om det här. Det är Fritz Ulrichs och han har ritat det och det var, han gjorde det till sig själv. Byggde 1907-8 någonting. Eller kanske 6. Och det är helt bevarat. Det är knappast någonting förändrat. Sen inköptes det 1911-12 någonting utav bankdirektör Nachmansson i Enskilda banken.